Hallo? Hei. Oi, hva står du her, Carl? Ja. Hvorfor står du her, Carl, da? Jeg gjør det. Jeg venter på deg. Ja, hva faen har du med en sånn veske? Ja, men jeg har alltid med meg. Vadå? Jeg har kollet flygen. Ja. Vi skal faen ikke flyge. Vi skal til Hestra, har jeg sagt. Hestra? Ja, altså så her er det. På min første kalas som vi firer på YouTube, da åkte vi til Borås badhus. Nå skal vi til Hestra. Det er ungefær så stort steg de tar. Ja, jeg tror typ det er Hestra, altså. Ja, jeg er typ 90% säker. Men har de inte sagt någonting att du ska packa med dig eller någonting? Jo. Vad har de sagt då? Skiddress. Ni är så jävla luriga. Allt har varit off nu den här veckan. De har inte varit någon planering, ingen struktur. Jag fattar ingenting. Det är en taxi. Där. Vad fan är det? En Rolls Royce? Det är inte våra, va? Nej. Det var ju synd. Det är ju med felet. Ska vi gå och fråga vem du bokat till? Det skulle inte förvåna mig. Det är våran taxi. Vilken är den här bokat till? Mr. Charles. Mr. Charles? Precis. Välkommen. Stig på, jag kan tala för dig. Nej men skojar du med mig? Alltså det här vet jag. Förmodligen så ska vi ju till Åre. Och så har de bokat ett jävla jetplan dit. Nej, det vore för idiotiskt. Så jävla dumma huvudet är de. Kanske. Jag bara säger det här, on top of my mind. Det har varit jävligt konstiga grejer med Job Luka det senaste. Jag har liksom inte fattat någonting vad folk snackar om. Då kanske vi flyger till... Kan det vara så? Kan det vara så? Igår hade jag en jävligt tuff dag. Jag var så här superstressad. För jag har blivit stressad över det här att jag vet inte vad som händer. Och när inte jag har kontroll så blir jag helt jävla... Då vill jag bara gå och lägga mig. Men nu... Han kör upp så här. Vi ser Charles. Då började jag tänka att då ska vi flyga någonstans. Och ni två är fulla med skit alltså. Ni bara, ja men Mr. Charles har ju andra lyxgrejer. Kommer jag få reda på vart vi lyfter? Fan, svänger in här. Då kommer nu. Där är de. Helvete, där kommer Lukas. Nej men vad fan ska vi ut här? Där kommer Lukas. Där kommer han. Okej, vi sitter på planet. Kolla. Nej, fan vi har inte sagt det. God morgon. God morgon. Lukas fyller 30. Ja. Så vi har styrt upp en liten resa. Ni får se vart vi ska, men vi sitter på en privatjet. Vad fan är det här? Jag må leva ut i hundrade år. Jag vill ska leva ut i hundrade år. Ett fyrfall lever för Lukas som fyller 30 på lördag. Han lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Hej! Lukas, planet går om 9 minuter. På riktigt. Va? Om 9 minuter. Ja men du, alltså grejen är så här, vart fan ska vi? Det säger vi inte. Det är ju fan privatjet här. Det är ju ett jävla privatjet. Du, så här är det. Vi har ju snackat med Mr. Charles. Vi sa att Lukas fyller 30. Vi vill hitta på en grej. Så vi har styrt upp en plan ihop med Mr. Charles. Så att vi ska dra, vi säger inte vart. Men det här kommer bli skoj. Vad är det här? Här är det, kan man sitta. Luggage department. Du, det tror fan Jonas fixar ett jetplan med toalett här längst bort. Mm. Titta. Men vad är... Alltså förstår du hur sjukt det här är eller? Att vi, vad fan sitter vi, håller på med YouTube. Nej, jag har inte fattat än att vi ska lyfta. Var det axlar? Helvete! Vad jävlar om det gör! Det är några hästkrafter i labbet. Nu lyfter vi. Det här är det sjukaste. Men nej! Åh oh, jävlar! Och det här är hästkrafter! Åh jävlar! Niklas sa. Jävlar! I helvete. Kolla här, Niklas. Åh, oh, jävlar vad mycket. Kolla här. Åh, oh, herregud. Ännu mer. Is. Ja. Vin och bubbel. Ja. Juice och champagne. Läsk och Red Bull. Juice. Öl. Och lite sprit. Jag har fixat lite björnbär till dig. Ja. Åh fan vad gott. Vi har ju rysk kaviar där bak, va? Ja. Det är ingen fara. Iskall vodka ska vi ha. Oj, en liten shot och ja. Kaviar. Ja. Men vänta lite, det här är rysk kaviar. Det är rysk kaviar. Jag är osäker om jag har smakat på det förr. Och så ska man pressa rummen
upp mot gommen. Man ska trycka upp mot gommen med tungan och sen ta shotten och blanda ihop det liksom. Skål då, grattis. Skål. Skål. Grattis. Tack så mycket. Ja men herre jävla gott. Jävla vilken kaviar. Jag vet. Ja, men... alltså, känner ni bara den bara smälter? Krämig. Ja, exakt. Och vet du vad jag sa till Jonas? Nej. Förra veckan. Han kommer tro att vi ska till Isaberg. Ja, vad sjukt ja. Ja. Nej, du skrev typ igår förra gången. Ja, alltså, var det? Alltså, och så svarade du bara, ska vi till Hästra? Men vet du vad jag gjorde ett klipp i morses? Det jag sa, vi ska till Hästra. Jag fyller ju 30 år på lördag. Så fick jag ett sms. Hej Lukas, imorgon klockan 09.45 så ska du stå utanför din lägenhet med pass, fullmunderad skidutrustning, finkläder, necessär, bla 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 bla. Och klockan 23.45 så skickar jag Jonas, eller han ber mig skicka en bild på mitt pass. Vilket är bara ren bullshit. Vi behöver inte mitt pass. Vi ska inte ens åka någonstans för jag vet vad vi ska göra. Vi ska till Hästra. Där så ser jag att vi åker västerut, havet västerut över Danmark liksom. Sen ser jag Alperna. Jag är ganska säker på att vi har passerat Alperna. Och just nu tänker jag att är vi på väg mot Spanien, södra Frankrike eller södra Italien. Alltså att vi åker över Alperna ner till Italien. Ingen aning. Det är väldigt fascinerande att du vågar gissa så här som du gör. För du kan ju framstå som riktigt korkad. Ja. Eller väldigt smart. Ja, men jag framstår gärna som korkad. För det vet alla. Ja, men hade ni gjort det här för mig, jag hade kollat ut genom rutan och bara, havet är västerut, rätt ut där. Jag hade inte vågat chansa så. För att det är stor chans att du är helt ute och cyklar. Vet du vad jag tror? Jag tror jag är väldigt nära på spåren. Jag är helt övertygad om att jag är ute och cyklar. Preparing for a landing. Ja, vi ska tillbaka hem, men det var jävligt kul att flyga. Tack så jättemycket för att du tittade. Vi älskar er. Om ni inte har prenumererat, gör det. Vi ses hemma. Vi ses hemma. Vi satte nästa avsnitt. Vi länkar ett klipp här nere nu. Bakar världens största chokladboll. Kolla gärna på det. Men det avsnittet är bra. Alltså jag lovar, det är bra. Sjukt bra avsnitt. Men vad? Nej men vi håller ju på att landa nu. Ja, men vi ska tanka. Vi tankar och åker typ 3 timmar. På riktigt? Ja. Va? Jag tror vi har så mycket mat och grejer. Du åker hem nu? Alltså jag lovar dig, jag fattar att du är skeptisk nu, men det kommer bli skitbra till slut. Alltså ja. vi kommer ju filma vägen hem också. Nu landar vi. Sluta gå ut. Vad roligt. Bra landning. Det var en jävla landning. Skämtar du? Vet vad, det är värt en applåd. Woho! Bra jobbat! Wish you wide! Great landing. I'm just gonna make a cheers in English. I just want to thank the crew on this beautiful flight and my best friends, Jonas, Carl and Niklas. It's been the best time of my life. Cheers, I love you guys. Love you bro. We love you. Happy birthday. Thank you. Vi kommer ta med Lukas nu till en plats och han vet inte vart. Han har ingen aning om vart vi har landat och det är helt fantastiskt. Men vi kommer gå ut från planet, vi kommer hoppa in i en bil och så kommer vi åka till stället och sen får vi se vad som händer. Du får inte kolla runt nu. Kolla ner så. Du får se vad. Det här kommer bli. Går det där? Nej, jo. Är du glad över den här önskan hittills? Känns det bra? Jag har aldrig varit så här på speltimme hela mitt liv. Alltså, men samtidigt så är jag nervös, precis som du brukar vara. För ja. jag vet ju inte riktigt. Så här, jag tänker att vi kanske ska... vet inte att vi kanske ska åka hem nu. Du vet ingenting. Jag och Jonas måste få säga en grej, för vi sa inte det i introt. Men så här är det. När du fyllde år förra året så överraskade vi dig med Borås med Vattenpalatset. Ja. Och du tyckte det var kul, men du sa ändå så här att bara, fan vi har gjort så jävla mycket grejer med er. Det här året när du fyllde 30 så kände jag och Jonas att nu får det vara nog. Nu är det bra. Ja. Nu ska vi överraska Lukas så att han aldrig mer kan ifrågasätta oss. Så att i det här avsnittet... Nej, vänta, är det Karlstad badhus? Lukas sitter med mina AirPods i nu med Dohast på högsta volym så han hör inte vad jag säger. Kalle ska fixa allt så att de inte säger för mycket så att han förstår. Men nu är vi framme i alla fall. Ni som vet, ni vet. Nu är vi framme. Kalle ska fixa sitt. Sen går vi med Lukas. Du hast mich. Ah, vad mörkt. Det är mörkt här. Du hast mich för far. Okej. Jag ser inte. Nu gör vi det här, Lukas. Vem var det? Okej, vi går in här.
Vi har ju pratat väldigt mycket om det grejer vi har gjort tidigare på kanalen. Vi har upplevt mycket och vi har haft mycket roligt tillsammans. Nu fyller du 30 och vi kände att vi har inte gjort tillräckligt Vi kan ju säga så här, vi har gjort det här innan men aldrig så högt upp som vi är nu. Nej. Ja. Men ni kan kvitta det här mot Borås badhus. Välkommen till Dubbel vid Barcelona, den sjukaste sviten. Skojar ni med mig? Nej, men vänta lite, är inte det samma rum? Nej, det är sjukaste sviten. Det är wow-sviten. Va? Ja. Är det längst upp? Ja! Är det top floor? Nej, skojar ni med mig? Va? På riktigt? Oh, Lukas, jävlar! Vi har 300 kvadratmeter och en 150 kvadratmeter stor terrass. Ja. Nej, men vänta. Du har ingen aning vart vi var. Men vänta lite, är det våningen över? Ja, vi är längst upp, nu säger jag kanske fel, fyra sovrum. Vi har jacuzzi på balkongen, vi har DJ-bås, vi har flipperspel, vi har middagsrum, vi har frukostrum. Har vi flipperspel? Allting går, Lukas. Vi har ju ett flipperspel. Vi har snurrande säng, vi har en soffa. Vi ska fira din 30-årsdag här och det kommer hända mer grejer ikväll. Ja! Lukas, jag kan säga fan vad bra! Alltså, kom, ge mig en kram. Alltså, fan vad glad jag är. Jag sa de inte var skrattade i receptionen. Åh, herregud. Jävlar vad jag behövde det här. Det här behöver du. Det här behöver nu kommer vi gå bort till på terrassen. Du ska bara göra kutsi ikväll. Alltså kolla här. Så in i helvete. Kolla här. Alltså terrassen är mega stor. Den är helt enorm. Det finns ingen stopp på den. Jävlar. Herregud alltså. Vi har den sjukaste sviten i hela Barcelona. Jävlar, kolla. Luka. Så här, vi gör så här till er som tittar. Vi visar upp sviten. Kolla det här. Jag tänkte köra en krips här nu. Det är historiskt alltså. Vi har inte varit här sen 2018. Vi går in i gästrummet först, följ med. Vad har man att förvänta sig i gästrummet här? Jo, alltså det här är inget jävla gästrum. Det är ett hotellrum för fyra personer. Det vi har här inne, det är en fruktansvärt rymlig dusch. Här har du till och med, alltså kom ihåg nu att det här är för gästerna liksom. Det hänger handdukar och allt möjligt här för gäster. Alltså ordinarie bokning, det är fyra personer i rummet. Här har vi ett badrum, bästsäljande rituals. Ritual of Karma, body lotion. Då man är torr. Och det kommer man som svensk hit så är man jävligt torr kan jag säga. Och här så är det två dubbelsängar, 160 sängar. Så har du två brorsor som tar i två gäris, ja, får du plats här. Om man vill bara suga in allt liksom. Vi går vidare. Det bästa jag tycker i hela jävla rummet, om man säger så, det är att vi har fotbollsspel. Tilldelat med en minibar och loungeavdelning. Här ser vi, här sitter två glada svenska och dricker gin juice. Gin and juice och gin and tonic. Yeah, yeah bro. Straight on bro. Straight on, alltså. Straight on. Det är ett hål här Niklas. Här i det här hålet. Det finns inte så mycket att säga, det är ett hål liksom. Får jag starta drönaren här, försöka dra ut genom dörren där och så bara rätt ut. Kan inte ni stå bakom baren här, för jag kommer filma där och så blir det fett liksom. Du får flytta lite nu bara. Men jag kan ta den så och vända ner. Jag tar den. Vad hände? Han skulle ta emot det. Alltså körde ifrån. Han är sån bit ifrån att landa in i gräset. Jag vet ju för fan jag fuck upp hela jävla det här. Du vilken jävla bild jag. Du startar här. Du, hallå, vad hände med din cribs? Ja men jag tänkte bara visa hur. Ja, men släpp drönarna. Du fyller tätt. Du får köra drönarna sen. Ja, Niklas, vi får köra vidare. Så, och här har vi vardagsrummet. Här kan man sitta ner och om jag minns rätt så kan man få den här till att snurra. Alltså tvn är ju precis bakom oss. Och man kan få den snurra lite hur man vill. Nej, den kan inte snurra. Här har vi en liten loungeavdelning. Vill vi liksom ta en drink ikväll och spela lite musik så har vi en Bose högtalare här. Och sen ett ljudsystem i väggen. Som egentligen inte är det utan det är bara... för att det ska vara snyggt liksom. Vi har den bästa utsikten man någonsin kan ha i hela Barcelona. Kolla YouTube-kollegos. Guys, hello guys. What's up? Hi. Are you YouTubers from Spain? Germany. No, from Germany. From Germany? Germany. Yes. All is good? Yeah, we too, we're from Sweden. What's your channel's name? Moise, M-O-E-S. Yeah, nice. Yeah. Where in Germany?
We're from Berlin. Berlin? Yeah, but we like traveling the world and showing things. Oh, so nice. What do you do on YouTube? It's a mix between traveling and pranks and yeah. Vad heter de? Jag vet inte riktigt. Moist. Det var tyska jävla idioter som till. Om man håller på att köta så kommer jag sänka dem allihopa. Vänta. Ein, zwei, drei, motherfucker. So here we go to the next lobby. Straight from the underground. Här har vi någonting. Jag vet inte varför Jonas Karl var så hemlighetsfulla innan. Men här bakom är någonting. Jag tror det kan vara en tv som vi kanske spelar tv-spel på någon gång ikväll. Så här inne, den här stora snurrande sängen. Fråga mig inte varför, men varför behöver man ens en snurrande säng? Jo, för att det är jävligt fett, men helt jävla meningslöst. Vi går vidare här in. Här är det ju faktiskt relativt likt vad vi hade sist. Där är det stora badkaret. Och sen har vi ett helt jävla badrum här med walk-in closet och allt möjligt. Det är så jävla lyxigt alltihop. Jag blir uppspelt. Jag har ju missat det viktigaste. Vadå? För fan. Kom nu, balkongen. Av egen erfarenhet så vet jag att solen kommer upp här på morgonen. Då kan man ligga här, ta en juice och bara njuta. Och det finns massa, alltså balkongen är så in i helvete jävla stor. Så det finns massa solsängar och grejer ut med. Och grande finale är ju faktiskt att man har en jacuzzi. Och det är ju ganska nice nu i vintersäsong. För nu är det inte så jävla varmt här. Då är det gött att ligga här på kvällen när det är typ 12 grader och bara bada lite. Jag har köpt en liten cribs. Vi har åkt privatjet. Vi har badat jacuzzi. Vi har tagit ett glas. Nu kommer nästa överraskning. Så att, känner du dig redo? Nej. Vet du vad jag tycker vi gör? Vi går ut och sätter oss på balkongen. Jag blandar 4 groggar. Aj, jag fyller. Åh nej, fuck. Där var den där, åh jävlar. Så. Där, åh jävlar. Aj, där var den. Hey brother, there's an empty road to dear discover. Hey sister, there's an empty road to all our wonder. Oh, where the sky goes falling down for you. There's nothing in the world I wouldn't do. Go, tre, four. Ba, ba, ba. If I fall, brother, I will hear you call. Ska vi åka iväg nu eller vad är tanken? Du ska sitta här och bara vara tyst. Jo men jag har så mycket frågor. Kan jag ha på mig det här? Ja, det är skitsnyggt. Ta på dig det, slappna av. Ja just det, nu kommer det bara hända en grej. Du ska bara ta in det. Jo men vad fan är det? Lukas, du ska bara flytta med. Du fyller 30, vi styr skit. Ja, jag fattar inte vad fan det är. Och nej. Där kör vi ett fucking montage. Vi har ju beställt lite middag nu på balkongen. Lukas har ingen aning om vad som händer så. Vi får se vad som händer. Han har beställt kaffe. It's his 30 years birthday. Happy birthday. Yeah. So, surprise. Would you join for a little song maybe? Happy birthday to you. Cumpleaños feliz. Cumpleaños felices. Cumpleaños feliz. Hey. Muchas gracias. Hello, buen provecho. Hasta luego. Lukas, vi trodde det här kanske skulle bli lite mer uppstyrt, men det här är i alla fall lite middag. Ja. Lite sushi, den här sushin kostar, det behöver vi inte ens prata om, men det är 40 bitar sushi, så att nu njuter vi av en trevlig stund tillsammans. Mm. Är det från Ikebana eller? Nej. Ja. Nej, det är faktiskt inte, men det gillar vi. Ja. Lukas. Så någonting! Nej, du skämtar! Ja. Det är Ikebana. Är det hämt sushi från Ikebana? Ja. Nej men herregud, det här är de bästa sushin i hela världen. Det är bästa sushin Lukas har ätit någonsin. Ja, Lukas har pratat om den här i vet du vad Lukas, alltså. jag ska avslöja någonting nu. Jag visste inte att den skulle komma därifrån. Jag beställde sushi och det är där du och jag var för typ 4 år sedan. Det är den bästa sushin i hela... Vi var där 3 gånger den veckan. Ja, det är helt magiskt, så nu njuter vi. Varje gång någon frågar såhär, vad har du käkat den bästa sushin? Så är det Ikebana, Barcelona. På riktigt alltså. Ja, det är typ en kedja i Barcelona som har jävligt bra sushi och den är jättegod alltså. Här.
luktar fan bajs här. Vi hämtar den om en stund. Nu är det så här, vi är inne i gästrummet. Vi har tagit ett litet break. Nej, håll för henne sa jag. Ja, men, håll för henne! Fan vad bra, festfixare det är. Så. Nej, upp! Vet du vad det speciella med det här rummet är? Kom. Vi är i Barcelona, klockan är 10:07. Vi har en egen DJ ikväll. Say thank you everybody for coming here tonight. It's been a fucking great night. I just want to say to everybody, you are, I appreciate you all, especially Niklas. Call Demon, he's my left hand, and of course Jonas Fagerström is my right hand. That's all for tonight. I really liked doing your show, man. But jakt efter något gott att äta. Ja, jag är så hungrig. Ja. Något gott att äta och något gott att dricka. Vi kollar här nere då, eller? Och sen, Lukas, sen så ska du hålla hatten. Vi är inte färdiga. Känns snällare. Jag kan lova dig. Jag skulle säga så här. 50% har vi gått igenom hittills. Finns det inte möjligt? Jo. Jag kan inte vara så här berusad. Det här tidslaget. Och så kan ni säga... Tidslaget? Åh fan, det kommer hända mer grejer. Det tror jag inte. Det är upp till dig. Upp och hoppa, det är din födelsedag. Alltså, Jonas kommer så här. Full som ett jävla flygplan. Lukas, det är din födelsedag. På riktigt, jag går in i gästrummet så här bara. Fan, jag har gått och lagt mig 30 minuter. Tänker bara, vad fan hände? Går in i det här jävla gästrummet. Nej. Nya resande. Alla är vakna så bara. Vad händer? Och så bara. Stänger, jag går och lägger mig. Faktiskt, en pyssessorta här ute i hallen. Why? Lukas, vi har överraskat dig. Med en chaufför, en flygresa, yeah. Barcelona, yeah. Ett hotellrum. Alltså, det är överflödigt. Ja, men in i helvete. Vi har en till överraskning. Och det här är grädden på moset. Det är det största någonsin, tror jag. Öppna nu. Här är Henrik och här är Joe Luca. De är här. Det är de första tre från fabriken. Han har hämtat dem. Henrik har varit i Riga och hämtat dem. Riga har hämtat dem. Nej men, det här är burkarna, det är våra dricka. Nej men vad fan ska det är Joe Luca. Här har vi den. Här är Joe Luca. Vet du vad jag säger? Joe, man fucking Joe Luca. Yeah bro. Mojito. Nej, Joe Luca. And we have Joe Luca. The special price, you say mojito like sangria. Oh, do you want Joe Luca? If I take one of those, you can have one, Joe Luca. No, this I can. Okay, because this is the finest Rome from Guatemala. Coke and lime. Really good lime. Thank you. Systembolaget första mars. Systembolaget. We have Systembolaget in Sweden like 246 places and yeah, you know, it's the government. We can't buy them in local shops. We can't tell you to buy it, but we can tell you that it's coming in Systembolaget in första mars. Du glömde ju säga det, är disclaimer om du är under 25 får du inte se, för det är alkoholreklam, men det här är våran helt egna produkt. Här har vi den, våran rom och cola. Ja, då kanske ni tänker så här. Jävlar, är ni blenders med alkohol? Nej, det är vi inte, utan det har vi gjort tillsammans med Umida, som är proffs på det här. Umida, de har jobbat med alkohol länge och koll på hur du ska göra. Så vi har tagit fram den här smaken tillsammans med Umida. Ja. Sen har vi vunnit en upphandling på Systembolaget. Det var vi och 46 andra var det, va? 46 andra. Ja. Och då fann vi på etta plats. Och därför kommer det hamna på hyllan på bolaget. Ja. Exakt, från den första mars. Ja. Från den första mars vet ni vad det absolut sjukaste är? Att det är 246 Systembolag. Fan, jag skulle säga det. Det kommer vara så jävla konstigt att gå in på systemet och se att det är ens egna varumärke. Det är jävla cool grej. Det är vårat DNA. Och den här är ju rom-cola. Det är vårt första släpp. Men Joe Luca, tanken är väl att vi ska släppa fler blanddrickor. Fan vad taggad det är. Och så jävlar det är den finaste rommen från Guatemala. Ja. Det är limesmak. Den här finns på Systembolaget den första mars. Det finns det. Mer än så kan jag inte säga. Vi får utkik för Joe Luca. Ja, första mars. Det är första tisdag. Ja. Fet tisdagen. Då släpps den. Man fick inte öppna dem va? Nej. Nej, hey, fan, transition. Det har varit helt fantastiskt. Tycker du? Helt amazing. Det är sju vi går för. Nej. Jag... Men vad fan, varför är vi här? Vi ska ju åka vanligt hem, eller? Ja, ni har i alla fall inte betalat för en jet tillbaka också. Vi tänkte som en sista liten avslutning i den här videon. Du fyller 30, Lukas. Du fyller 30.
Nej, ni driver. Va? Ni skojar ju bara. Varför åker vi inte vanligt flyg hemma? Alltså det är ju svindyrt. Vi har gjort allt fett på avsnittet. Blir liksom. Du inte glad? Jag är jätteglad. Men planen, grejen är så här, planet är ju här, det måste ju hem. Vi gör ju det en tjänst. Vi flyger med planet hem för att hålla dem sällskap, piloterna. Sen så var det faktiskt så här. Varför inte? Fan vad kul. Ja, roj och bomb. Roj och bomb, nu kör vi. Fan, du vet, jag köpte ju nya solglajer innan. Mm. Roj och bomb. Ja, ingen jävla skit för det här. Fan Lukas, 30 år. Man fyller faktiskt bara det en gång i livet. Ja. Nu kommer du aldrig mer fylla 30 och det här, vi kommer väl aldrig mer göra. Vi kommer antagligen aldrig mer åka privatjet. Vi kommer aldrig mer bo i en sån svit. Utan det blev en special. Ja, ja. Verkligen. Ja, jag är så jävla tacksam. Vad var känslan när du först blev upphämtad igår hemma av chauffören? Lägsta förväntningarna i hela världen. Vi skulle till Estra och åka pulka och sen skulle vi åka hem. Men middag på kvällen kanske. Nej, och det är fan, tack så jättemycket för att ni har tittat. Och återigen, det här är absolut inget samarbete. Vi har betalat alldeles mycket pengar för det här. Men vi vill tacka Mr. Charles för vi tycker fan att servicen har varit bra. Ja, det har varit svinnice. Och återigen, det är inget samarbete utan vi vill bara shoutout till Mr. Charles. Shoutout till Mr. Charles, tack för att du gjorde det här möjligt. Och till alla er som kollar också vill jag bara säga att vi har betalat en alltså jag fyller år, men jag betalar en tredjedel. Klipp där innan det är klart. Alltså det där känns bara otrevligt på något sätt att ta upp det liksom. Klipp där innan, kör vi ett fett montage.